2-0 i slutminuten av den första perioden. Jätteräddning av Lasse Eriksson, räddning igen, men den tredje pucken kan han inte ta, och det är Lars Karlsson som blir så glad efter att ha slagit in 2-0. Men sen kom Brynäs. Mats Silström 1-2 efter bara 1 minut och 28 sekunder i den andra perioden. 2-2. Kenneth Andersson, framspelad av Conny Silverberg. Janne Lundström välter målet i häpenheten. 3-2 till Brynäs. Christer Anderssons fräckis. 15.31 in i den andra perioden hade 0-2 blivit 3-2. Men 3-2 blir 3-3 när den här pucken når Patrik Åberg. Och sedan når den nätmaskorna. Och bara 48 sekunder senare. Mikael Andersson 4-3, framspelad av Thomas Hedin. Matchen avgörs definitivt när Matti Pauna gör 5-3 halvvägs in i den tredje och sista perioden. Och det är nästan en liten upprepning av vad Christer Andersson hittade på förut. Runt kassen, köksvägen, och där sitter pucken. Matchen är avgjord. Matti Pauna, matchens lirare, avgjord.